about final screen. Hello. Yes, what? Oh, sätter nosgåpen, jag vet inte. Två gånger om också. Han får prestationsångest med Kevin här. Alltså. Oh! Nosgåpen. Nej, det är ner huset nedanför dig. Ja, så. Har du det? Nej, jag tycker det var jävla klippan nice. Hon. Boom, baby. Ja. Oh! Får ni in dem HS-en? Skämtar du eller? Så gjorde han.